Åh, det här var inget bra. Du får 25% mer skada. Jaha. Jag gjorde en kod! Jag hoppar nice. Och... Jag hoppar och no-scopar den killen. Men grejen är att jag kommer, det kommer ta för lång tid för mig att värna mig vid sin auto. Ja. Men om man hinner rekylkontrollen så är det ju... Jag tycker den är bra auto också. Åh, oh, kod! Jävlar vad jag koddar killar. Fan vad jag koddar. Oj. Nej, hur tog han mig? Jag gick allt på en mina. Nej, koden är slut!